vi göra ett experiment där vi använder jäst och vi använder torrjäst. Och när torrjästen sätts med lämplig temperatur på vatten och lite socker, så då bildas det en gas. Vilken gas skulle det kunna vara? Det ska ni få fundera på. Jag ska förbereda experimentet. Jag har vatten som är värmt ungefär till 40-45 grader. Och så har jag socker som är då gästens energikälla. Och för att då samla upp den här gasen och för att visa på att den existerar, så använder vi då ballonger. Och när man gör vetenskapliga experiment, så måste man ju ha ett kontroll att jämföra resultatet med. Så den här som finns här, i den kommer vi bara att sätta jäst och varmt vatten. När vi sätter till socker, så då kommer den här gasen då att bildas via fermentering. Och nu ska vi då se om sockrets koncentration eller halt påverkar. Och då börjar vi med att fylla ungefär 2 deciliter varmt vatten i varje flaska. Och vi sätter till en påse torrjäst, som motsvarar alltså 25 gram färsk jäst. Sådär. Så då har vi då varmt vatten och jäst. Det här var vår kontroll. Hit sätter vi nu inte något socker, så nu sätter vi ballongen på. En tesked är ungefär 5 milliliter. Så vi använder det som mått nu. Om det är riktigt fina förhållanden i flaskan, så då blir det en större förökning av jästen. Och då kommer mera bubblor eller mera gas. Ja, vilken gas kan det vara frågan om? Någonting som lever och som använder socker som energikälla. Det är precis som oss människor. Vi producerar koldioxid. Nu måste vi vänta. Det här är inte några snabba processer, så det kan ta ungefär 10-20 minuter, så borde vi se tydligt att det har producerats gas. Av det här skummet, de här koldioxidbubblorna som gästen här har producerat, så har nu stigit så högt att det har kommit in ända i ballongen. Så den har blivit tung. Och här jäser det så att det bara pyser om det. Och här ser man ju tydlig skillnad nu. Här satt vi inget socker. Och här har inte kommit någon gas överhuvudtaget. Den här fick 3 teskedar socker. Och sen i den här så satt vi då dubbelt upp. Och här kan man då se att då har gästen fått ännu mera mat och kunnat då alltså föröka sig ännu mer och producera ännu mer koldioxid.